Tjena allihopa, det är dags för en ganska lång, ganska nördig innebandyfilm där jag väger årets nyheter och vi ska då hitta världens lättaste klubba. Det är dags för världsrekord. Jag brukar göra så här varje säsong att jag tar typ 5 klubbor ifrån varje leverantör av deras lättaste klubba, lägger på vågen. Och så får vi ju en medelvikt. Och så gör vi så med alla leverantörer. Och så får vi en klubba som är lättast. Och så får vi då ett årets världsrekord. Förra året var det... Förra året var det Fettpepp som vann. Och vi får se om de vinner i år igen. Men från Excel är det då Elite 2.6 svinlätt klubba 96 cm 26 lätt. Lägger undan dem och plockar då upp. Vi kör Unihoc Card Skin. Tyvärr hade vi bara 2 stycken 96er i lager, men man tager vad man haver. Och det jag vet om Unihoc också sen tidigare, det är att de allt som oftast är väldigt jämna i sina vikter. Så att jag tror att de här två klubborna kommer räcka för att få fram Card Skin 2.9. En medelvikt där då. Ni ser medelvikten i bild, även om den kan jag faktiskt till och med räkna ut i huvudet. 195 gram. Salming! Och då tänker ni, nu är det fusk. Du har ju bara skaft. Stämmer. Men jag tror att det här är den lättaste salmingklubban. Extreme Light med Touch Plus. Och de har vi liggande så här. Så då räcker det att jag tar ett Touch Plus plastblad och så bara... byter jag det, låter jag det hoppa på alla skatten. Självklart har jag också satt i 2 skruvar så det är ingen fusk. Otroligt jämna vikter även på salmen. Bra jobbat. Zone Pro Light. Jag vill minnas att vi körde Airlight på Zone förra året. Så att nu borde de ju ha kommit ner lite grann i vikt då. Pro Light 2.9. 96 cm. Jämna, fina vikter. Bra jobbat, Zone. Ja, nu är man ju taggad. Hyperlight. Årets upplaga av Hyperlighten. Förra årets tvåa. Hoppas att jag kan någonstans länka in till förra årets film. Så att ni kan gå in där och kika för att få exakta vikter. Vad det var förra året. Det är ju så här också, det kan jag ju ta nu då, att jag väger ju alla klubbor med plast och allt tjafs som de lägger på sina klubbor så att det verkligen blir den vikten som ni sen då står i butiken och känner på klubban. Naturligtvis går alla klubbor ner något gram när man får av plasten och får bort alla klistermärken man får med och det ena och det andra. Men det är ju så här
Så här har vi alltid gjort, så det är så här vi kommer fortsätta göra. 2.996 cm Hyperlight. Från Oxdogs sida. Så är det bara Fatpipe kvar. Kungen på tronen, ska han eller hon sitta kvar? Jag har fyra stycken 2.9 med jävblad. Fatpipe Raw. Lycka till. Ni ser vikterna i bild, jag ser inte dem, men om jag ska göra lite snabb huvudräkning så är min gissning att Fatpipe behåller titeln. Om de inte gör det så har jag garanterat klippt bort det här. Därför säger jag så här: grattis Fatpipe till segern! Och till alla er där hemma, ska vi göra en sån film som vi gjorde förra året? Igen, det vill säga att jag tar den lättaste klubban ifrån varje leverantör, skalar den helt, tar av blad, grepp, plast, skruvar etc. Och så väger vi dem i liksom råskaft och så ser vi vilket skaft som är det lättaste skaftet på marknaden just nu. Om ni ger mig, ska vi säga 500 likes på den här filmen, så lovar jag att jag ska fixa den. Då kan jag liksom sälja in det till chefen att jag måste ta 5 klubbor och bryta sönder dem. Inte bryta sönder, men hur som haver. Tack så mycket för att ni har tittat på denna filmen så här länge. Grattis Fatpipe, bra jobbat alla ni andra leverantörer också. Jag tycker att det, alla de här klubborna är extremt lätta. Så att leverantörerna gör ett bra jobb. Ha nu en trevlig dag. Vi hörs.